Jag heter Rickard Gustafsson, jag är 25 år gammal och jag är civilingenjör i maskinteknik. Jag jobbar på Volvo Construction Equipment och jag är projektledare där. Volvo Construction Equipment tar fram världens ledande anläggningsmaskiner. Jag studerade till civilingenjör i maskinteknik med inriktning på produktutveckling och då riktat mot innovation och hållbar framtid. Jag valde att plugga till ingenjör främst för att jag ville plugga maskinteknik. Och det ville jag för att jag har ett väldigt djupt intresse i just maskiner. Så jag var väldigt intresserad i att få vara med och ta fram framtidens maskiner. Allt ifrån lastbilar till grävmaskiner till lastvagnar och liknande. Utbildningen har gjort att jag är en väldigt stark språngbräda inom just Volvo och inom mitt yrke. Tack vare min utbildning så har jag fått en väldigt god insikt i hur saker och ting fungerar i stora företag och hur man just plockar fram en ny produkt och en ny maskin. En vanlig dag på jobbet. Det är lite blandat. Det är allt ifrån att köra maskin, vara i verkstaden och titta på vad som har gått sönder och vad som inte fungerar. Och ta fram nya idéer och koncept för att förbättra våra maskiner in i framtiden då. Samt att jag även jobbar med strategisk planering, så tittar in i framtiden och ser vad vi vill ha för produkter i framtiden om kanske 10-20 år. Det bästa med att vara ingenjör, det är nog att ta en idé från skrivbordet och lyckas göra någonting verkligt av det. Plocka ut det som produkt till kunden.